allihopa, välkomna tillbaka till min kanal. Jag hoppas att ni har haft en superbra dag idag. Idag har jag tänkt att göra en, jag vet inte vad jag tänkte göra idag. Jag har tänkt att sitta här, dricka min Fanta Light och svinka mig lite grann. Det är väl typ det. Palm ska iväg på 30-årsfest idag igen. Alltså, jag är ju 89 och alla mina vänner i princip är också 89. Så att jag skojar inte när jag säger att varje helg så fyller någon 30. Och det är väl ganska trevligt, tänker jag. Jag har lite nya produkter som jag köpt i veckan. Bland annat Kix nya hyaluron baserade löspuder. Jag har en palett som jag har sagt att jag absolut inte skulle köpa, och det var Jackie Aina och Anastasias palett. Och hade inte jag sett den här i butik, då hade jag aldrig köpt den heller. Sen har jag även införskaffat mig ett Fantastic, ett läppstift ifrån Linda Hallberg i färgen Famous, som jag tänkte att vi ska köra tillsammans med den här pennan som jag inte fick lov att använda sist, och det är Max Lip Pencil i färgen Strip Down. Jag vet att det har varit ganska mycket first impressions nu på senare tid, men det är alltid så efter att jag har gjort ett haul, alltså, för då har jag så mycket produkter. Och jag vet med mig att låter jag de här produkterna ligga i kartongen allt för länge, då kommer inte jag använda dem. Då kommer jag inte hinna testa dem. Jag kommer tänka att nej, det här är gamla produkter nu. Jag behöver för mig själv använda de här en gång och känna vad jag känner och tycker och tänker om dem. Men jag tänker att vi kör igång direkt. Jag vet inte om det här blir någon shit chat get ready with me, eller om det bara blir en lite full face first impression. Det återstår att se. Frågan är också om man vågar testa den här Pixie Rose Flash Balm. Det är ju en instant skin booster. Hon ser ut så där. Det är som en vanlig kräm, luktar ros, och den är väldigt liksom fet i konsistensen. Och jag har hört att man inte, att man ska typ massera in den i huden, men man får inte rubba för mycket, för då kommer den börja pila av. Och det här är ju en produkt som går att använda både som en liten primer, som en dagkräm, nattkräm, och som en ansiktsmask. Så det här är ju lite 3-1. Och den ska ge en direkt uppstramande och boostande effekt. Känns så bra, ser väldigt lystrig och fin ut. Har ändå torkat in ganska snabbt. Men som ni ser, oj, jag märker det, kolla. Om jag rubbar ihop, ser ni de här små korvarna? Så blir det om man rubbar för mycket. Så jag tänker att så länge man inte håller på att gröta runt i ansiktet, så ska det nog vara lugnt med den här. Och den känns verkligen återfuktande. Kör vi lite Urban Decay då. Den här då har jag ju testat förut. Jag gjorde ett worktest på den här i min haul-video. Och den satt som ett berg. Så det är därför jag vill ha den idag. För att jag ska som sagt på fest. Och fest som att jag är en jävla partybrist. Men alltså, den är god i ljus. Jag gör nog faktiskt så att jag blandar i lite av Sensai's Flawless Satin Foundation. Ser fortfarande lite ljus ut, men som jag har sagt tidigare så oxiderar båda de här foundationsen här lite grann. Så det kommer bli aningen mörkare sen. Men gud vad ljus. Det får väl duga sådär. Vad sur jag blev att jag blev så extremt ljus. Men den börjar oxidera upp sig, så att ja. Då kör vi lite nytt löspuder från Kix Beauty. Och det här är ett puder som kommer i 4 stycken färger. Ett transparent, ett ljust, ett medium och ett mörkt. Och det här är färgen light. Jag är ju förtjust i puder med aningen färg, och det har det här. Det har även som ett litet stopp så att man kan dra för så att det inte kommer puder överallt. Där har vi det för dig som vill se den färgen. Det här är ett puder som är finfördelat och silkeslent och innehåller hyaluronsyra, och det ska hjälpa huden att känna sig återfuktad. Sen innehåller det även niacinamid som hjälper till att skapa en klar och fin hud. Det här pudret minskar glans samtidigt som porer, linjer och ojämnheter minimeras. Du kan använda det här som ett fixerings, men det går också att bygga upp för att skapa lite mer täckning. Jag gillar det här pudret för att det känns som att det mattar ner, men jag ser inte torr ut och inte kakig, och under ögonen så ser det inte så torrt
borta ut. Men jag har ju som sagt superproblem med under ögonen. Ni ser ju att det lägger sig i mina fina linjer. Och det är också en av anledningarna till att jag inte använder concealer. Så ni som skriver i kommentarerna, använd concealer. Kolla på mina videos. Hade ni gjort det, då hade ni vetat att jag kan inte ha concealer under ögonen. För att jag är så torr. Allting lägger sig. Jag är också väldigt känslig i ögonen. Så fort jag kommer närheten med concealer, då börjar mina ögon vattnas. De börjar vattnas bara jag tänker på det, ser ni. Så jag kan inte ha concealer. Ursäkta för aggressiviteten, men efter ett tag så blir man lite less. Och de concealerna jag faktiskt använder har jag ju testat såklart. Och vet att jag tål. Men jag tänker inte offra mina ögon för att någon vill veta hur en concealer är. Så är det bara. Då får man göra det själv. Jag kommer att gå in med MAC Next to Nothing Bronzing Powder i färgen Sun Soaked Strip. Jag tyckte den här var superfin. Och kör som vanligt min lilla Kaja borste. Jag känner att nu är jag blek, hörni. Nu är jag blek. Jag älskar den här färgen, den är så himla fin. Den smälter verkligen in i huden och den är sjukt lättutblandad. Den här bronsen, alltså wow. Tar en liten fluffig mindre pensel, doppar i bronsen och bara kör en liten halv snabb näskontor. Sen brukar jag bara pincha ihop min vanliga bronsborste och gå över med lite bronser. Åh, vilken ska vi ta? Spice Ginger eller Burnt Sienna? De ligger här. Jag vet inte ens vad jag ska för sminkning. Vi kör nog på Burnt Sienna för den är ganska neutral ändå. Vad händer i era liv nu då, när det är höst och allt? Har ni gått tillbaka till jobbet? Har ni sen semester? Ska ni utomlands? Vad händer? Går in med Kali Kiss-paletten och använder den där som en highlighter då, tänker jag. På en av mina favorit-highlighting-penslar, det är den Real Techniques 402. Det är den som kommer i det här kittet som jag tror nu finns i lager igen. Vad är det bästa med hösten enligt er? Jag älskar hösten. När jag får slå på mig ett par typ jeans, en poncho, en fin halsduk, lite skinnvantar, då trivs jag som bäst. Fy fasen vad nice det är. Jag älskar verkligen hösten. Det är så himla härligt. Tänk att jag ska sätta ner ansiktet här lite snabbare med Glam Globes Glow Setter Setting Spray. Det är i alla fall det bästa enligt mig, när man får liksom mysa, vilket känns så, ja, random. Men typ sitta i soffan och dricka te och läsa en bok, eller sitta, jag är ju helt obsessed i historia. Alltså jag älskar historia, jag tycker att det är så spännande och jag är för tillfället väldigt inne i P3 historia. Och älskar verkligen Peter Historia. Däremot nästan lyssnar klart på allting. Så att nu ska de börja köra igång igen, vilket känns väldigt nice. En liten snabb avstickare bara. Jag tänker att jag ska börja gå in i Jackie Aina paletten här. Och det är ju Anastasia och Jackie Aina som har gjort ett collab. Jag sa att jag absolut inte skulle köpa den här för att, ja, jag har, alltså jag är inte så intresserad av de här färgerna egentligen. Men när jag såg dem IRL, wow! När jag såg den IRL, alltså färgerna är så klara. De här färgerna, och där spoke to me väldigt, väldigt mycket. Även de lila. Ni ska få se lite up close hur de ser ut. Och det är både ögonskuggor och pressed pigment. Alltså jag vet inte riktigt vad man översätter det till. Pressat pigment, kanske. Det är som ni ser 4 stycken matta färger på överraden. Det är 2 matta på nederraden och resten är skimmer och fina metalliska färger. Jag är ju lite basic bitch idag, tror jag. Och kör de här fina, varma, härliga, bruna färgerna tillsammans med färgen Sponsored, som är typ en grön. Jag har aldrig sett en så här magisk röd färg dock, som den där. Det blir lite extra ljust när jag zoomar in av någon anledning. Jag vet inte om det är för att objektivet öppnar upp sig på ett annat sätt. Men jag hoppas att det går att överleva ändå. Jag kommer börja med att gå in med färgen Ginger och lägga den i globlinjen. Är det någon annan än jag som är sjukt intresserad av historia? Jag tycker verkligen att det är asspännande.
Och oj vad pigmenterad det var. Det förväntade jag mig inte. Jag har inte sett några recensioner om den här paletten här, faktiskt. Så jag vet inte riktigt om det är någonting jag ska tänka på eller hur den har blandat och sådär. Men jag kan ju säga vid första applicering, den är sjukligt pigmenterad. Men den går att blanda ut. Jo, är det någon mer än jag som är? Jag är sjukligt intresserad av historia. Jag tycker det är jättespännande. Framför allt svenska kungafamiljerna. De tycker jag är fruktansvärt intressanta att följa. Och det sträcker sig ju så långt bak. Alltså vi snackar liksom inte bara Bernadotte och fram till Jean-Baptiste, utan verkligen liksom långt bak i historien. Så himla spännande. Jag tycker att det är skitintressant. Jättefin transition shade. Går säkert att bygga upp till en väldigt mörk och ganska varm brun. Det här är lite mer så här spybrun skulle jag säga. Men jag gillar den typen av nyanser. Sen kommer jag gå in med färgen Edges och lägga även den i globlinjen. Nej men gud, vilken vacker färg. Wow. Förresten, är det så att ni gillar historia? Vilken typ av historia är det ni gillar? Gillar ni krig? Gillar ni kungligheter? Gillar ni kända personer, typ Jeanne d'Arc eller historien om Gustav Vasa? Alltså, förstår ni? Vad är det med historien som ni gillar? Skriv jättegärna den i en kommentar så att jag, ja, får reda på det. Jo, men jag tänkte att vi skulle diskutera en annan grej som har stört mig väldigt länge. En kommentar jag fick på en annan video. Och det är inte så att era kommentarer stör mig, ta det för guds skull, inte så. Utan jag får en kommentar och ibland, alltså jag kan verkligen fundera och i flera dagar, ibland flera veckor. Och ibland kan de här kommentarerna liksom störa, eller inte störa mig, men ibland kan jag komma och tänka på de här kommentarerna i mitt vardagliga liv. Och det är frågan om cruelty free smink eller inte. Jag diskuterade det här med mina tjejkompisar som alla skriver bloggar, de jobbar med sociala medier, med Instagram, YouTube och ja, men så här, jag har pratat med andra influencers om den här kommentaren. Och då är det så här, när en kommentar avslutas med det här är inte hat, det är kritik, då blir jag så här, ja, men du kan vara tyst. Skriv inte sånt. För det första, därför att är det så att du måste förklara att det inte är hat utan att det är kritik, då är det hat. Alltså no offense. Men jag tar det inte som hat, utan jag tar det som en konstruktiv kritik, vilket jag tycker är nice. Jag föredrar såna typer av kommentarer. Och jag kan även säga att är det så att jag får en kommentar som jag inte gillar, då tar jag bort den. Det kan vara så att du blir blockad för att du lämnar en kommentar på min kanal. Därför att jag tolererar inte att folk prata skit om varann, eller om mig, eller om andra, eller liksom sånt. Så att ni vet det. Att när ni skriver kommentarer, så var schyssta mot varann, var schyssta mot mig. Man kan ta reda på folks IP-adresser nu för tiden, även om de inte heter sina namn på YouTube till exempel. Och som tur för mig så äger jag en webbbyrå, och är ganska high på datorer. Och min man är ännu bättre. Så att det är så här. Lämna ingen skit för att jag kan spåra upp er. Jag lägger bara den här färgen Edges i inre ögonvrån, för jag tänkte faktiskt göra en halo eye. Blev väldigt sugen på. Jo, så var trevlig mot varandra i kommentarerna. Och det är ni till 99,9%. Det är alltid en eller två personer, och det är alltid samma personer som ska lämna lite dryga kommentarer här på min kanal. Men det kan jag leva med faktiskt. Och det är de som verkligen inte heller heter sina namn. Så att det är inte så här att Ann-Sofie Kristensen lämnar en dryg kommentar, utan det är så här, jag som inte har något namn lämnar en dryg kommentar. Hur som helst, det var inte dit jag ville komma, sorry. Alltså jag har en tendens att spåra så mycket ibland. Men den här kommentaren i alla fall gällde cruelty free smink. Och jag har funderat och jag har funderat och jag har funderat. Och det finns verkligen en poäng bakom det här. Jag har en tid för länge sedan, när jag började mina sociala medier, varit en helt cruelty free kanal.
Men jag har valt att implementera smink från L'Oreal, från Sensai, från MAC, därför att det blev ett sånt stort tryck på förfrågningar kring de här märkena. Plus att min dåvarande riktning med mina sociala medier då, det här, alltså nu snackar vi för ett par år sedan, det var att alltid göra recensioner på det senaste sminket och faktiskt göra det istället för er. Alltså så att ni skulle slippa köpa grejer och testa och tycka att det var skit. Jag skulle testa det åt er och säga vad jag tyckte. Och då blev det ju en ganska naturlig fas att testa allt smink. Inte stänga ute någonting bara för att det inte var cruelty free. Och det här är ett val som jag har gjort. Jag tänker inte bli shamed för det. Sorry not sorry. Är det så att du vill använda cruelty free smink, då gör du det. Är det så att du vill använda smink som är testade på djur, då gör du det. Och då har du det på ditt samvete som jag har det på mitt samvete. Har tagit det valet, och det är ett val man tar själv. Det är inte ett val som någon annan gör åt en. Och är det så att man själv vill använda cruelty free smink, till exempel som nu Anastasia, helt cruelty free. De flesta märken jag använder av förutom MAC är cruelty free. Så att det är inte så här att jag köper några extrema mängder med smink ifrån märken som testar på djur. Det kommer komma till en sån punkt där jag kommer gå över till en helt cruelty free kanal. Det är inte just nu, kan jag säga direkt, men det kommer komma. När jag började mina sociala medier 2013, då fanns det typ inga bra märken som var cruelty free. Det var jättesvårt. Och man kan ha sina åsikter, men jag är jätteledsen, jag vill inte höra dem. Jag kommer att gå över till cruelty free. Don't you worry, det kommer att hända. Jag vet bara inte när, och jag vet inte hur, och jag vet inte varför. Och just att lämna en sån kommentar, det stör mig lite, för att du vet inte vad jag gör för att göra livet bättre för djur. Du vet inte vad jag gör, du vet inte om jag är vegetarian, du vet inte om jag faktiskt har kontakt med märken, vilket jag också har, och har fört en diskussion om cruelty free smink. Det har du ingen aning om. Det är klart att man kan säga sina åsikter, men avsluta inte en kommentar med "det här är inte hat, det är kritik", för att det är bara bullshit i mina ögon. Jag är sjukt ledsen att det blir lite aggro här. Jag är inte en väldigt aggressiv person, utan, men när jag blir irriterad, när jag känner att orättvisa finns mot mig eller någon annan, då blir jag förbannad. Och det är typ det som gör mig förbannad. Inte mycket annat här i livet. Jag kommer gå in med färgen Credit och trycka den i yttre och inre ögonbrån bara för att mörka upp det här lite grann. Det finns ju en sån här liten omröstningsgrej. Jag lägger den och jag vill att alla som ser det här faktiskt deltar. Det kommer ta i 2 sekunder att klicka i. Här uppe kommer det finnas nu en liten fråga. Ska den här kanalen bli cruelty free eller inte? Klicka i ja eller nej. Och nu är det så här, följ ditt hjärta. Vill du själv se en recension på L'Oreal's senaste höstnyheter den här hösten, då är det inte en cruelty free kanal det här kommer bli. Men är det så att du faktiskt skiter i det och känner att nej, djuren är värda att inte bli testade för smink på, och jag kommer aldrig mer köpa en produkt, för det här är liksom ingen dubbelmorals grej, utan antingen så är vi cruelty free allihopa eller så är vi inte det. Så rösta ja eller nej. Ska det här bli cruelty free, en cruelty free kanal eller inte? Så får vi se vart det landar. Så får jag se hur intresserade ni är av att se cruelty free smink eller på vanliga typ L'Oreal, MAC och så vidare som det är. Nu hörni är det dags att lägga den här vackra färgen sponsored i mitten av locket. Så jag sprayar Anastasia-penseln här eftersom den är lite hårdare, med lite setting spray, mest för att jag har ju redan lagt min bas, va, så att jag vill inte ha mycket fallout.
Ooh, vilken fin färg. Nu kommer jag bara ta en liten blending eller penselbrush och färgen Credit, den här mörka som vi gick in med, och tona kanterna här lite grann. För att jag ser att jag slarvade ganska mycket. Jag kommer nog faktiskt ta färgen Edges också och lägga lite av så vi får upp det orangea igen. Okej, ska se om vi kan få bort det här fallouten då, eller om vi kör det. Gick hur jäkla bra som helst, hörni. Då kör vi likadant på andra ögat bara för att tona ut kanterna här nu. Jag tänker att jag lägger lite av färgen Trust Issues här över med. Nej. Bara för att få in lite guldglitter här. Jag tänker att vi ska gå in med en liten penna med. Och jag körde ju den här häromdagen i en sminkning. Och det är Whipple Flash från Linda Hallberg. Och den är sjuklig, så jag tänker att jag tar den idag igen. Nu hörni, går vi in med färgen Credit igen. Och så smudgar vi den på nedre fransraden tillsammans med den här pennan från Linda Hallberg. Sen kör jag färgen Edges och blandar ut den här. Kommer slänga på mig lite mascara så jag strax tillbaka, mitt batteri håller på att dö nämligen. Så att vi kör så lite som möjligt här. Och jag går in med Isadoras Active Mascara. Jag tänker att jag ska ge ögonbrynsspännaren från Isadora, om jag kan hitta den här, en till liten try. Och det är deras Brow Marker Comb and Fill Tip i färgen Ash Brown. Men jag gillar inte att den inte har en spolie på. Jag vill kunna borsta mina bryn. Har jag någon ens här? Ja, nej, det hade jag ju inte. Och jag fick tipset att torka av brynen ordentligt innan. Det är inte någon foundation där man ska måla. Ja, vi kör väl helt enkelt och ser vart vi hamnar. Var den här färgen lite mörk för mig egentligen kanske? Det där ser väl okej ut, eller? De ser väldigt fluffiga ut. De ser ju inte sådär strukturerade ut som jag brukar ha dem. Nu är det lite mer fluffy brow. Jag kör i lite taupe från Anastasia här. Så får vi se om det kan rädda upp det lite. För att den här är lite ljusare. Jag behöver lägga på ett kol nu för att nu börjar batteriet verkligen, nu har det blinkat här i 100 år. Så det kommer väl dö vilken sekund som helst. Och mina ögon har börjat rinna så lite tråkigt. Jag kommer gå in med Max Strip Down Lip Pencil och sen går jag in med Linda Hallbergs Fantastic för den Famous över. Så där, då har vi en halv glammy back to basic look som jag faktiskt tycker är väldigt fin. Jag tänkte faktiskt bara ha en vit skjorta och svarta brallor på mig idag, så att jag tänker att det här är det som får göra mitt liv lite roligare helt enkelt. För det är inte världens party outfit jag hade tänkt ha på mig. Jag tänker att vi gör en liten snabb recap. Jag har ju kört Pixies nya Rose Flash Balm som primer och jag trodde att den skulle bli
kaos och jag har varit lite nervös för att testa den här. Men den känns skitnice på huden, den verkligen återfuktande, svalkande. Men du får inte rubba, för att då blir det här lite att den rullar av huden. Och du kan köra den som en primer, en återfuktande dag- och nattkräm eller som en ansiktsmask. So far so good. Den har liksom slätat ut lite grann. Jag tycker den känns nice. Blandade de här två foundationerna. Jag har gjort två separata wear tests på de här. Och jag blandar dem för färgens skull. Trodde jag skulle kunna ha den här, men jag måste nog ta en och köpa en mörkare variant, för jag gillar verkligen den foundationen. Jag gillar verkligen den här också. Den här blir lite mer återfuktande än vad Urban Decay. Båda blir fulltäckande. Sen körde vi nya löspudret ifrån Kix. Wow, så jäkla nice, det blurrade ut allt. Älskar att det har en färg så att det inte är helt transparent och ger flashback. Och som sagt, det finns en mediumfärg och en väldigt mörk färg och en helt transparent och skulle som var där. Och så gillar jag att det är som ett litet lock här i, så att det inte flyger puder överallt. Bronsen har jag testat tidigare, det är ju Max Limited Edition. Jag tycker att det är sjukt jäkla bra. Älskar deras bronser, den är fantastisk. Sen har vi rouget, Isadoras Perfect Blush i färgen Burnt Sienna. Har testat den här tidigare också. Sjukt bra neutral färg. Gillar verkligen de här rougen, för att de är så lätt med färg och de är jättelätt att blanda det och sitter hela dagen. Highlighter, vad tog jag där? Just det, jag letade lite i mina längst bak i lådorna och vi körde Smashbox Cali Kissed Contour Palette, eller rouge och highlight palett. Den där färgen, älskar den här paletten. Det här är en riktig sommarfavorit för mig. Den har hängt med på semester och hela kittet. Jag tycker den är skitbra. Vi använder Jackie Aina paletten för första gången. Ja, ni ser ju pigmenteringen. Wow. Ni såg hur de blandade, ni såg vilken fallout jag fick, ni såg att det var lätt att torka bort den falloutan också för den delen. Hittills har jag faktiskt bara använt fyra färger, eller fem färger. Jag la faktiskt den där Trusty Shoes också lite här och jag packade ju den där med, ja. Så att jag har använt fem färger ur paletten och kommer använda den igen, för jag vill väldigt gärna testa den här sidan. Tycker att den verkar skitnice och som sagt, den ser ganska tråkig ut på kamera. Den ser amazing ut och är amazing IRL. Så har du inte plockat upp den här, gör det innan det är slut, för jag tycker verkligen att den är värd pengarna. Nu har jag som sagt bara testat typ en tredjedel av paletten, men ta det för någon som verkligen var lite anti i början att den där kommer. Du kommer få nytta av den. För att den har så bra färger. Och lite roligare färger. Men ändå bra vardagsfärger. Jag har ingen aning om vad annat folk tycker om den. Så att jag kan inte riktigt säga om den har varit en hit eller inte. Ja. Nej. Jag tänker väl att det är egna preferenser. Jag vill ju gärna testa de här lila färgerna. För att se hur de blandar. För lila kan vara ganska svårt att göra. Har blivit väldigt förtjust i Linda Hallbergs pennor igen. Som sagt, har inte använt dem på ett tag. Men de sitter verkligen super. Läppkombon med MAC-pennan, Stripdown och Linda Hallberg. Ja, ni ser själva. Gillar ni färgen så gillar ni färgen. Gillar ni den inte så gillar ni den inte. Kan även rekommendera färgen Pink Opal. För den är lite mer rosa. Använder den i den här videon. En Get Ready With Me. Älskade läppfärgen i den videon. Verkligen så här perfect match för mig. Ögonbrynen. Isadoras Brow Marker. Och Anastasias bryngelé. Älskar topen där från Anastasia. Lite skeptisk fortfarande till Isadoran. Det är som sagt inte att den är dålig. Den är bra pigment. Men den har bra fälttipp och den är bra, men på mina bryn så funkar det typ inte. Jag vet inte, ni kan avgöra själva vad ni tycker. Färgen är lite mörk, för nu har jag ljusat upp min hårbotten aningen lite grann. Så att den är lite mörk alltså. Och sen att den inte har en spoolie. Det hade varit skitlätt att sätta dit på den här. Så att man kan borsta igenom bryna. För det hade gjort väldigt mycket. Mascaramässigt körde jag Active och Kliniken. Som jag gjorde i min senare video. Jag älskar dem båda. De här sitter fantastiskt. Active är verkligen en av mina nya favoritmascaror. Och jag har väldigt svårt för mascaror. Så där då, ursäkta att det blev en liten snabb recap och en liten hetsig video. Det är inte så här att jag känner att ni inte alls säger er mening i mina kommentarsfält. Det är inte det jag vill ha sagt. Men skriv inte att du inte skriver en hatkommentar, att du bara ger kritik. Du behöver inte skriva det. Alltså man behöver inte rättfärdiga vad man skriver. Det är där jag vill komma fram till. Jag tycker att sånt är lite töntigt. Skriv istället vad du tycker och så punkt slut. Så står du för det istället. Gällande cruelty free. Alla har sina egna åsikter. Och alla är berättigade till dem. Oavsett om man vill eller inte vara cruelty free. Så att rösta jättegärna. Det tar er inte mer än 2 sekunder. Så får vi se om den här kanalen blir cruelty free eller inte. Och för dig som undrar. Ja, jag måste ha den här jäkla sneluggen ett tag.
jag för att jag höll på att klippa min egen lugg där. Jag kan inte ha mitt bena för den är för kort. Oh, livet. Gör det aldrig som jag. Lyssna på folk som säger nej Josse, klipp inte ditt eget hår. Vänta på frisören. Då slipper ni den här kaosen och kalabaliken. Jag hade tänkt att jag skulle tävla ut två produkter. För det var länge sedan jag gjorde det. Jag har ju en jättestor tävling som fortfarande pågår. Du kan hitta den där uppe. Jag tänkte tävla ut en foundation från Isadora, deras Active All Day Wear i färgen Light Honey, för jag har typ 3 stycken hemma. Och sen färgen Happy Coral som jag älskar ifrån deras Gloss Stick Stylo som lanserades nu i somras. Så de två produkterna kan man vinna idag. Det ni behöver göra, det är att vara prenumererad på min kanal, ring notifikationsklockan så att du ser när jag lägger upp mina videos och sen gilla det här klippet. Svara även på frågan, vad vill du se för höstinspirerad video härnäst? Vad är du sugen på för höstvideo? Det kan vara inredning, det kan vara kläder, det kan vara sminklook. Jag har gjort en och jag tror att den är uppe, länka den videon här uppe, det använder lite Revolution ögonskuggspaletter. Så vad vill ni se nästa gång? När det kommer till höstinspirerade videos. Lämna en kommentar så är du med i utlottningen och tävlingen av de här två Isadora-produkterna. Sen när den här stora tävlingen är slut förresten kan jag säga, så kommer jag dra igång med en ny direkt. Och då tror jag att det kommer att ha 2 vinnare, eller om jag är en vinnare, jag vet inte. För jag har så himla mycket smink nu som jag ska tävla ut. Hoppas verkligen att ni har gillat den här videon. Även om jag kan ha verkat lite irriterad så är jag verkligen inte. Jag är inte en irriterad människa. Men det blir lite svårt faktiskt att sitta och svara på den typen av kommentarer utan att man blir irriterad. Min filosofi är lite sköt själv och skit i andra. Och jag tror att det är den som klatschar lite med den här typen av kommentarer faktiskt. Att jag stör mig inte och jag bryr mig inte om andra, utan folk gör vad de vill, de lever sitt liv medan jag lever mitt liv och jag vet vad jag gör för att göra världen till en bättre plats. Men det vet kanske ingen annan, för att jag sitter inte och säger det varje dag. Det är lite på den nivån det är. Så har du konstruktiv kritik gällande min kanal, kom jättegärna med den. Har du önskemål, kom jättegärna med dem. Men börjar du shama mig, då jävlar, då åker du ner. Ni förstår vart jag vill komma förhoppningsvis. Och ofta så är det faktiskt så här att det är lite yngre människor som lämnar den här typen av kommentar. Så jag tror inte att det är en 25-åring som sitter och skriver, utan det är säkert någon som är 13-14. Hur som haver, hoppas att ni gillar den här tutorialen ändå. Och att ni fick ut någonting utav det. Ha väl en speciell dag eller kväll, eller natt, eller morgon, eller när ni nu ser det här. Ha det bra, hejdå!